välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal. Idag kör vi lite mer CSGO och idag kör vi lite deathmatch och vi ska köra med Deagle hela gamet. Det kommer gå åt helvete, men vi kör på ändå. Jag vet ej om vi kommer vinna, det tror jag inte, men vi kan väl i alla fall försöka. Två kills för ledare i alla fall. Ska vi ta... Oj, det laggade till där. Ja, just det. Sorry om det kanske kommer bli... Eller att jag laggar till i så fall ibland. Men... Så får det vara helt enkelt. Det är mitt internet som... Jag sitter från... Mitt rum är för långt bort från själva mitt routern då. Så att det är därför. Jaha, jag trodde jag fick headshot. Nähä, fick inte an i annan. Ska vi ta en liten... Men det är en bot, hallå. Skojar. Och han såg jag ju. What? Men varför dör de inte när man skjuter 100 skott i magen? I verkligheten skulle de dö på ett skott för fasen. Nej, det skulle de inte, men... Ser du där? Det är bra, han dog. Två skott i magen. Där sköt jag ett skott, han skulle i alla fall bli lignas. Hallå? Det träffar jag ibland. Det är klart jag träffar han! Bort jävla Ivan. Oh my god. Och båda de två bottar eller? Vi har dödat många bottar alltså. Det dog han. 300 år sedan. Varför är det... Ja, det kom det. Va? Men vad? Det var ju träff två gånger minst. Light är kul alltså, light är kul. Ska hoppa ner här och spraya sönder hans huvud. Är det någon där uppe? Här uppe, här kommer det vara, komma någon här. Jag lovar dig. Här kommer det vara en... Hoppa upp! Jag kan inte någonting. Okej, vi kommer inte vinna, men... Ja. Skitsamma. Ska vi köra med något annan pistol också kanske? Vilken tar vi? Nej, vi kör ett tag till med... Med... ett skott i ryggen. Borde inte han dö där? På, alltså... Om CSGO skulle varit in real life, då skulle det varit svinlätt att döda folk.
Men nu är det inte då. Så ska det lagga! Hur? Jävla bot! Hur fan? Har han vålägg botten eller? Skjuter det direkt när jag hoppar ner. Han har ju fan vålägg botten alltså. Orungar. Vi tar den här nu. Kan kötta sönder dem med. Det drar de i alla fall på ett skott. Det gör de också i verkligheten hoppas jag väl. Annars var det lite konstigt va. Nej, nej. Då kör man med teckningar då. Är han död eller? Man. Va? Jävla zero. Kan vi kanske ta honom på short eller? Nej. Nu kör vi med ett riktigt vapen. Men så kommer den till! Och så kommer han igen! Jävla pink! Pinky dink! Ballepjong! Och han har ju våläk och ser vart jag är. Ja. Åh, nu dör jag av han, den där mongot. Och då kommer pink! Jävla fjolla! Fjollnamn! Dö! Bra där. Tar vi den här? Den här är rätt nice alltså. Den här dödar folk. Här kör vi med alltså. De sista 2 minuterna så ska vi köra med den här. 92. Tja, mannen. Kom tillbaka! Den där tar jag 92 tror jag. Träffar inte ett skott. Oj, det var för fan bonus. Ja just det. Du. Pink! Dra åt helvete med dig, du dog! Oh, klonkan! Kom då, din lilla... Hur ska det räcka? Att man skjuter han i huvudet och sen 2 skott i magen, då dör han. Då dog han av ett skott i huvudet. Nej, 2 skott i huvudet kanske. Ett i magen och ja, skitsamma. Pratar jag om det där? Men, och då, han såg man inte på kartan, nej. Och så laggar det till och så dör man och så går det till helvete allting. Psykopat. Öpp på lådan och så ska man dö. Och så kommer man dö. Vad fan hoppar han ner då? Så dör man av den här också. Jävla pink eye som man kunde skjuta i bakhuvudet direkt. Och så kommer den här. Oj, då klonkar jag. 99, vad roligt. 99. Det var ju roligt. Visst var det va? Var det inte det? Eller vad fan var det? Var det fan 99? Ja, det var det. Inte konstigt. Och sen så kommer den här hackerman här också. Vet du vad han gör? Nej. Och här då? Är det hackerman igen? Nej, det är en jävla anus här. Nu kommer han här och döda mig. Jag lovar dig, det är han här den som kommer döda mig. Nej, konstigt. Ska vi köra med negel och spraya sönder hela jävla CP-störda mappen. Och så dör jag! Men dö!
alltså från då skärmen. Jag kastade datorn i vattnet. Ja, men jag hoppas ni verkligen gillade videon. Förlåt för mitt rage där i slutet, men så blir det. Jag hoppas ni verkligen gillade videon. Glöm inte att tumma upp den, skriv en kommentar när vi skriv en kommentar där nedan om ni ser mer såna videos. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Så till då.